Ja, vilket läge det blev där. Vilket läge det blev. Halmstad. Han åker rätt igenom. Han åker i snirkla. Runt i mål där. Går inte. Och så får man möjligheten att göra mål. Och då har vi 3-5 i matchen. Se om vi kan se den där. Ja, det är Wenzel som inleder den där. Och sen är det... Ja, se vad det var där. Ja, då har vi 3-5. Ledningsmål, eller ytterligare ett mål för Halmstad. 3-5 och 4 minuter kvar. Ja, Wenzel målgörare där.